Okej, bra gjort. Snyggt. Nu har vi det. Nu fortsätter vi jobba, tack. Beatboxing handlar om att andas rätt. Det här är hemligheten. Skapa en sekvens av ljud när du andas in och ut. Ska vi visa dem? Som du redan har lärt dig i lektionen om basljud är det beatboxljudet perfekt för att öva på att släppa ut luft. Vi gör det tillsammans. Mjuka läppar. Massor av luft som får läpparna att vibrera. Virveltrumman är det ljud som får dig att andas in. Följ de här stegen. Sätt tungspetsen mot gommen, klicka lätt med tungan, andas in och gör en liten smäll när luften strömmar in på sidorna. Om du koncentrerar dig på andningen blir alla beatboxljud lättare att göra. Ja, coolt eller hur? Är du säker på att du fortfarande är stans bästa beatboxare?